julgrisen. Nej, den där var mindre. Oj. Catch and release. Oj. Vad gjorde det? Fick du drag på det? Vad gör du? Här då. Visa upp fångsten. Det här är nog en 7-8 kilo det. Snyggt. Åh, han har iglar. Gillar? Vad säger jag? Döda. Gud vad härligt att prata redan nu. Rätt stor. Bra Rickard! Impressive! PB, 10 kilo tror jag. Nu är det dokumenterat också. Mm. Jag filmar allt. Ja, bra. Oj jävlar. Fy.